Halloj, halloj och välkomna till en helt ny video. Idag ska vi testa Viking Power Energy. Va? Riktigt grymt alltså. Jag hittade de här nere på stan. På MM Spotbutiken. Fan vad nice alltså. Jag blev helt förälskad direkt när jag såg de här. Viking Power Energy. Ser ni? Fina loggan där också. Lite dålig fokus. Ja, men vi har tre olika smaker här. Det här måste väl vara originalet tror jag, den första. Tror jag i alla fall. Viking Power Energy Drink Flower. Står där nere. Ja, vad dålig fokus alltså. Uh-huh. Sen har vi en Pineapple Crash. Ananas smak. Det låter riktigt gott ju. Och sen en Blue Raspberry. Blå hallon. Va? Spännande ju. Riktigt spännande. Så frågan är, ska vi börja med originalet då? Alltså det är bara typ som en vanlig energi. Vi ser hur den smakar. Sen kör vi i en Amon Amarth glas. Världens bästa metalband. Typiskt. Oh my god. Gott, gott, gott. Riktigt gott. Mm, smaskens. Den här slår många sådana där vanliga energidrink. Typ Megaforce och alla möjliga vad det finns. Den här var grym alltså, den här var god. Uff, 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 uff. Den här blir jag att köpa fler gånger. Utan tvekan. Ska köpa fan 20 miljoner plattor med de här alltså. Nej men det här var grym. För att vara liksom vanlig original, liksom vanlig energitrycke. Uff, uff. Så från 1 till 5 så får den här lätt en 5. Hur lätt som helst. Sen ska vi ta och testa den här då. Ananas smak. Jag tror det finns en där som vill också smaka. Jenny. Jenny! Vill du smaka lite? Testa lite Viking Power Energi. Får man riktiga vikingakrafter när man dricker det här? Ja, det kommer igen nu här. Vill du bli stark som en viking? Då får du smaka lite den magiska energidrickan här. Det är orden som har tillverkat det. Men det är ananas färg. Ja, det är ananas färg också. Ja, ja. Ljusgul. Skål! Jäklar vad gott den inte. Åh jävlar. Det här smakar riktigt ananas alltså. Ja verkligen. Lite surlig i smaken men. Jag kan säga att den här original energidrickan. Det är så original. Den här som smakar bara vanlig energi. Den är skitgod. Den smakar. Kolla. Du ska pusha mig. Kolla. Vänta, du ska få se här. Hon dricker, kolla. Läppstiften. Du får inte pusha mig. Kommer jag vara bästa märken här. Helt galet. Alltså, den är ju mycket godare än typ Red Bull och alla de här. Megaforce och alla. Den där får du hålla fast om du ska ha kvar. Den här var god alltså. Var från 1 till 5. Vad ger du? 5 lätt. Ja, den får 4,5 ungefär av mig. Alltså den var grym, det var den. Riktigt grym. Fan. Och sen har vi den här, blå hallon. Spännande. Den är ju också skitgod. Det är ju, du vet Monster, den blåa Monster. Ja. Det är ju också blå hallon tror jag. Jäklar, okay. Den här var nästan för sur tycker jag. Lite för sur, ja. Helt okej, okay, men. Jag skulle. Alltså den får en 4. Av mig får den en typ en 3. Faktiskt. En 3. Helt okej. 3,5, 3. Helt okej. Nu ångrar jag att jag gav den här till dig förresten. Nej, jag har byta. Ja, då har vi gjort en liten testvideo. Viking Power Energy. Så nu hoppas jag fan att jag får ordens styrka ikväll så jag kan krossa allihopa på NHL 22 ikväll när jag ska spela. Jag ska krossa motståndaren nu efter den här videon. Eller först ska jag gå och redigera videon så att ni har något att titta på. Och sen ska jag spela. De här är sockerfria men varför är den här så söt? Okej, de är sockerfria också. Ja.
Det står det här. Okay. Sockerfri kolsyrad dryck. Ja. Kanske. Jo, oh, det är det. Ja, det är det. Ja, det är det. Oh, det. Ja, ja. Glöm inte att ge den här videon tummen upp. Bara likea. Och sen får ni ha en riktigt fin tredje advent. Ha det gött. Hej då.